Hej och välkomna till Växtverk som är vår serie om digital tillväxt. Jag heter Niklas Helgesson och det här är min kollega Jonathan. Ja. Och i dagens avsnitt så ska vi prata om något som kallas punchout. Och egentligen Niklas, vem är det som ska använda punchout? Jo, punchout är spännande för det är ett verktyg kan man säga, eller en standard för företag som säljer till andra företag. Och man kan säga att det är väldigt vanligt inom upphandlingar och när man gör affärer med stat och kommun. Men det är absolut ingenting som används inom business och consumer, utan det här är enkom för business to business. Och vad är då punchout? Jo, precis som vi sa, punchout är alltså en kommunikationsstandard för e-handelssystem och inköpssystemet på kundens sida. Så att det är alltså ingen egen system utan det är en sorts integration. Och fördelen med det här då är för kundens del att de kan sitta i sina inköpssystem, till exempel Visma, Procuro eller Ariba eller någonting, och jobba i sina inköpsprocesser som vanligt. Och de behöver alltså då inte lämna ett Visa-kort till någon och säga gå och köpa en ny dator, Jonathan, utan man kan jobba i sina inköpssystem och ha sina testflöden och så precis som vanligt. Så att man behöver alltså inte lämna sin egen systemmiljö för att handla. Snyggt, och hur fungerar det i praktiken? Jo, för kundens kund då, så sitter man i sitt inköpssystem och öppnar en på förutbestämd länk där man då får tillgång till e-handelsleverantörens eller e-handelssäljarens system. Så man får hela katalogen och man får aktuella priser och de kundpriser man har. Så att man surfar i sitt inköpssystem fast det ser ut precis som vanligt som det gör på andra sidan då. Och så man får prisuppdateringar live och allting. Sen så en liten skillnad som är det att när man då har samlat ihop sin kundkorg och ska gå till kassan så kommer köpknappen i de här systemen som har punchout ihopkopplat vara ersatt. Så det står inte köp utan det står punchout. Mm. Och när man trycker på punchout så kommer då kundkorgen att flyttas över till inköpssystemet. Så det skapas en inköpsorder på de här artiklarna med rätt pris och sortimentssaldo och så. Och sen gör kunden som vanligt att då går det till min närmsta chef som ska godkänna den här datorn man har köpt. Eller vad det nu är. Och när allt är färdigkört i inköpssystemet på kundens sida så skapas det en order i e-handeln. Men med den ordern ser det som vanligt. Så där står det liksom att man har från kunden fått en beställning via punchout, men det är precis som vanligt. Så då fortsätter man som brukar. Snyggt, då om vi har ett företag som både säljer till större företagorganisationer och även till B2C, kan använda punchout för direkt consumerförsäljning också då? Du kan blanda, men du behöver ju ha någon form av avtal i botten så att man använder inte punchout mot slutkonsument, utan det är bara mellan företag och myndigheter och så. Men det går alldeles utmärkt att blanda i den versionen av punchout vi har, så kan man sätta upp en öppen sajt där normala privatpersoner kan handla som vanligt, betala med kort eller och de som har avtal kan man då sätta upp som företagskunder och då får de punchout-funktionaliteten på samma sätt. Fast med en egen katalog, det kanske är så att man vill skilja ett visst sortiment. Man vill ha ett visst sortiment för sina återförsäljare eller för till en viss region vill man säga ett visst antal produkter. Och så kanske det finns andra saker som man vill ska vara tillgängliga för allmänheten. Så det går att segmentera per produkt och per kund. Snyggt. Och är punchout en stor investering eller är det ett komplext eller ett dyrt projekt? Nej, i sammanhanget om man tittar på kunder som har ett inköpssystem eller man har en e-handelsplattform på någon form av small, medium, business eller enterprise-nivå så är det här en spottyver. Det är ett ganska ringa projekt och det är ganska en väl utvecklad standard. Det är från början en SAP-standard där med punchout. Så att det är en relativt enkel sak att koppla på. Sen behöver man ju också då sätta upp kunderna och avtalsbiten, det är ju klart. Men meritmässigt är det en enkel sak, det är klart. Intressant, och det är egentligen alla frågor kring punchout som jag har idag. Om ni har några fler frågor så kan ni lämna en kommentar i fältet nedan och så kommer vi se till att svara på det så fort vi bara kan. Tack så mycket! Tack så mycket!